tror nog att nu är det nog dags för mig att bege mig hem till kärringen. Hon undrar nog vart jag tog vägen. Jag menar, jag skulle ju för fan bara pinka. Men jag har haft trevligt att få prata med er en stund och berätta om mig själv och mitt liv. Men jag har tänkt på det med livet. Det är konstigt. När man lever det så är det som en krokig jävla skogsväg med stoppplatser och väntplaner och hinder och träd och vägen och fan vet allt. Och sen när man vänder sig om, ja då är det bara en enda jävla bred motorväg. Yeah.